Här står vi med en dubbel vinnare på SHL Awards, Patrik Thoresen. Vad har du i dina nävar här? Nej, det står väl ganska klart på dem. Årets forward och årets MVP. Så det var jätteroligt. Ganska bra utdelning för den här säsongen, eller? Ja, absolut. Mycket bra spelare i den här ligan. Och sen kunna komma på toppen av alla dem, det är jättestort för mig. Vilket är tyngst av dem, tycker du då? Känn efter. De är väl lika tunga. Det är ju jättestort att bara få ett pris, men att få två är ju jättekul. Ja, det känns stort, måste jag säga. Det är ju en ynnest att få ett sånt pris också. Dessutom med tanke på de som var nominerade, så att jag känner mig jättestolt. Skönt att snuva Roger Rönnberg på priset. Ja, det är kul att vinna i någonting över Roger, så att det måste jag hålla med om. Men jättekul såklart. Det är alltid kul att få pris och en stor ära. Känner du dig som en rookie? Ja, det är lite både och, måste jag säga. Jag har spelat på elitnivå ändå i 5 år nu, men det är ändå första säsongen i SHL, så att en rookie i SHL är jag definitivt, så att det är lite både och, som sagt. Årets målvakt i SHL, hur ser du på detta pris? Nej, men det är jätteroligt och en stor ära att ha blivit framröstad som det, så det känns fantastiskt roligt. Hur ser du på din säsong? Den har gått väldigt bra, måste jag säga. När jag tittar tillbaka till det, att från egentligen början till slut, så allting flyttas på väldigt bra och haft en jämn och hög nivå hela året. Och, ja, som sagt, vi har spelat ett bra lag också och vunnit mycket, så det har varit en rolig säsong. Känns det som en rättmätig vinnare? Både och. Jag tycker det är alltid svårt att ta emot personliga priser. Någonstans tycker jag att mitt spel de sista 2 åren har varit riktigt bra, så jag känner inte att det är orättvist på det sättet. Samtidigt så hade jag hellre haft en större framgång kanske med LHC som klubb, och hellre tagit SM-guld än vunnit något personligt. Samtidigt som båda de här åren har varit väldigt tufft motstånd och många fantastiskt bra backar som har cirkulerat i SHL, så att jag är väldigt glad och som sagt väldigt ödmjuk att ta emot det här priset, och det känns en liten fjäder på hatten.